Ganska snyggt mål, hur kändes det? Jo, nej, men det kändes bra. Det var väldigt skönt att få in det. Jag hade ett bra läge slutet på första halvlek också, så att, det är alltid skönt när den sitter. Sen så var det gött för oss, för att det kändes som att vi kunde få lite andrum liksom, och sätta lite press på dem för en gångs skull. Så att, nej, bra match, tuff match, högt tempo. Skillnaden mellan första och andra, det hände någonting? Ja, det hände väl någonting. Det kändes som att vi i alla fall kunde komma upp till lite mer etablerade anfall och lite farligare anfall. Vet inte riktigt, det känns som att vi bestämde oss för att våga hålla i boll lite mer och vara lite mer noggranna i passningarna. Sen det är klart att de trycker på väldigt högt och en hög press, vilket gör det svårt för oss att komma loss från den. Och därav svårt att etablera liksom något jättebra passningsspel emellanåt. Men ja, nej, det kändes som att vi ändå jobbade på, och andra halvlek blev väl mer våran än första i alla fall. Du var inblandad i en del andra farliga chanser. Hade en rätt fin frispelning också, den där chansen du missade i första, var det spritt i benen? Ja, nej, men för det första så är det väldigt kul att vara samlade liksom, och få matcher igen, och nu har man ju tränat på liksom, på hemmaplan och sånt där, så att, det känns som att man börjar närma sig någorlunda en viss form, så där, även fast det är tung träning för stunden, så att, gött att vara samlade bara, och att det har börjat liksom Algarve Cup och fyra bra matcher, så att, det är klart att då spritter det väl lite i benen i alla fall. Om du bara får ta fram en sak, vad är du mest nöjd med matchen? Nej, men att vi faktiskt fortsätter jobba stenåt hela matchen igenom, för det var ett otroligt tempo. De drar ju upp ett riktigt bra tempo och det buljade fram och tillbaka, och vi orkar ändå hålla uppe och vi orkar till och med trycka på i slutet och har faktiskt bud på fler mål. Så att, det kändes som en vinst i sig.